Billig igång. Med ett gammalt batteri. Då kan du köra med den kanske då. Ja. Det borde rimligtvis vara möjligt. Ett lyckligt slut eventuellt. Ja, det vi har inte sett än. Det är fantastiskt att det gick igång. Vad kan det bero på då? Det var inte ett uns i batteriet. Men nu borde ju vara ström i det.
har du. Råven innan du får glömma. Kom. Den var fin den. Ja, vi ser en kanonbil. Är vi åtta när du sätter den in? Nu är jag nöjd. Jag orkar inte ta ut den. Nej. Jag måste hissa ner den. Och jag klarar inte mycket med den här. Vet du. Vad i helvete är det här? Helvete! Du, får jag önska dig gott nytt år och tacka för... Tack så mycket. Gott nytt år. Och tack för alla dessa jävla sår och minnet som kommer från igår.